Stockholmstrand, grattis. Tack så mycket. Tillbaka i Stockholm, hur var det här? Det är svårt att sätta ord på, men vi ser ju, det är magisk stämning och vinna mitt första derby, jag försöker ta in känslorna, men det är häftigt. Hur trött är du och ont har du? Det ska kännas efter ett derby, tror jag. Jag har hört det, men det är svårt att gå nu, men det är så det ska vara. Mm. Ge oss din analys då, varför vinner ni det här? Vi är bra i när vi vinner bollen och kan skada dem i våra omställningar. Sen tycker jag att vi gör ett väldigt gediget jobb i defensiven. De har ganska många inlägg från högersidan där det kan bli lite farligt. Men vi reder upp det. Vi har många fina bilder på när du är inblandad i väldigt mycket. Ja. En del stök också, bök. Hur var det? Det är kul. Det är så det ska vara. Han var inte så glad vid detta idag. Hur är det att du går lite för långt ibland? Att du är för tänd? Du har ju fått några kort genom åren. Nej, jag vet inte. Idag kändes det bra i alla fall. Jag ligger på gränsen. Så att, Känns det som att det här du är hemma, de här stora matcherna, Stockholmsderbyn, du har varit i Borås några år. Jag känner mig hemma redan nästan. 100%. Ja, det är bra. Vad är det här laget har? Vi pratar mycket om att det är ett ungt lag och att det kanske för framtiden absolut, men hur långt det håller i kortsiktigt. Hur ser du på det? Nej, som sagt, jag har bara varit här i 4 dagar och jag känner redan att det är en fantastisk grupp. Så det är kul att komma hit och utvecklas också. Var det lite annan inramning här än på Borås Arena? Nej, det är alltid bra inramning på Borås Arena också, men det här var något extra. Och att få debutera så här då, spela för sånt art i en sån här match, vad känner du att det är som stämmer för er? Det är svårt att säga just nu, det är så mycket känslor och allt annat. Jag har försökt njuta av den här matchen. Så vi får sätta oss ner i veckan och kolla på vad vi gjorde bra och vad vi kan förbättra inför nästkommande match. Mm. Inramningen fansen, vad har du att säga om dem? Förlåt? Vad har du att säga om fansen? Nej, de är magiska, det är helt otroligt. Tusen tack och grattis. Tack ska du ha.